God morgon! Jag vaknade för kanske en och en halv timme sedan. Men tro inte att klockan är mycket. Jag brukar vakna typ den här tiden. Idag är vi i någon italiensk stad och vi ska iväg till Rom. Och pappa ville ha så mycket tid som möjligt, så han fick hela familjen att vakna typ klockan 7. Jag gick och la mig 1 igår. Jag orkar inte. Och vi ska ju till Rom. Och då ska vi in i Vatikanstaten. Ni vet, minsta land i världen tror jag att det är. Och då måste man ha byxor. Först tänkte jag, men den här kjolen är ju ganska lång. Så då blir det ju inte farligt att gå in. Apparently så blir det det. Så jag måste ha med mig långbyxor. Och lite typ såhär 30 grader. Men jag fick plats med dem i min kameraväska. För den här brukar jag ha som väska. Sjukaste. Det där är mina långbyxor. Hur? Nu sticker vi till Rom! Vad är vi, Hygge? På ett tåg. Var ska vi? Till Rom. Nu är vi i Romas Petro. Nu ska vi bege oss mot Vatikanstaten. Nu ska jag gå på toa, på den sjukaste toaletten i mitt liv. Det är bara ett hål. Ja, vi får se hur det här går. Det där var hemskt. Vi har gått ett tag nu. Det där var typ så här 34-35 grader ute. Vart man än försöker gömma sig så känns solen i varenda hörn. Men nu är allt värt det för att vi är framme. I'm in the world's smallest country. Eller kanske inte in än, vänta. Är jag inne nu? Du ser ut som en college mom. College mom? Jag trodde jag var en gräka. Nu ska jag alltså in public sätta på mig ett par byxor. Återigen, hur fick jag? Nu kör vi. Nu tar Bea av sig skorna. Den jobbigaste delen. 10 och 80. Alltså jag har så svettig. Så det här ska gå så här. Jag lyckades. She made it. Vänta. She made it. Vänta. She made it. Det känns som att jag går här i öknen. Nu ska vi in här. Det här är så stort. Herre. Nu har vi gått en jättelång tag. Jag kommer inte ihåg vad jag sa sist. Men vi har hittat bussar och vi ska snart på det. Men vi väntar på just vår buss som vi bokat. Eller köpt biljetter till. Vi har gått igenom Rom för att hitta den här busstationen. Och ni ser ju mitt ansikte. Det är så himla svettigt. Vi är on the road again. On the road again. Nu ska jag filma, kanske ni. Nu har vi hamnat på en jättefin restaurang. En så mysig italiensk restaurang. Och jag ska prova en riktig italiensk carbonara. Det här lär bli spännande. Kolla vad vi nyss fick. Alltså vad fint, kolla. Nu har den kommit. Tada! Nu har vi precis ätit maten och den var så himla god. Jag vill dö typ. Men nu har vi satt oss på den här turistbussen igen. Och ska åka hemåt. Mot båten. Men alltså vi ska ju mot båten, alltså overall. Hej, nu är vi på ett ställe som heter Macarisi. På väg till, jag kommer inte ihåg vad stället heter, men det är nära hamnen. Enrica är jättetörstig och har is i sin flaska. Det har varit en ganska jobbig dag i Rom. Temperaturen har varit 34 grader minst i cirka 68 timmars tid. Vi är trötta och ganska så svettiga. Men det har ändå varit kul. Mm.
Yeah. Alltså det sjukaste någonsin hände nyss. Jag gick på en buss och hela min familj var så himla sega in. Så det var bara jag som kom på och min mobil vägrade ringa mamma. När den väl ringde så sa mamma att vi möttes vid... Oh my god, jag trodde på riktigt att jag skulle fastna i Italien ensam. Jag berättade mer på hotellrummet, fy fan, jag fick en hjärtattack nu. Okej, först och främst, ni såg att jag grät i förra klippet. Jag hade sån himla freaking panik och jag är fortfarande helt alltså, så här, borta efter vad som hände. Det som hände var att vi skulle på en buss och sen skulle bussen ta oss till båten. Vi hade ungefär en halvtimme kvar innan båten skulle åka. Vi hade precis missat en buss för att folk trängde sig före. Och så kom en till buss efter typ en kvart av väntande. Och då kände jag så här: jag orkar inte med att folk ska tränga sig före igen. För de har ju stått här en kvart. Så jag trängde mig före med Ali i handen. Och så kommer jag fram och så tar han min biljett, river av den. Så jag bara, ah, nu går det inte att använda längre. Så går jag upp på bussen. Och jag släppte Alis hand medan han rev min biljett. När jag står uppe på trappan på bussen, alltså kommit in på bussen, då ser jag att Ali står kvar i den här folkhögen. Och så går jag in mot bussen och ser att den är full. Full. Och jag får jättepanik. Jag bara, kommer någon hinna? Kommer jag åka ensam nu? Och det gör jag. Jag åker ensam den där bussen. Jag får jättepanik. Och jag försöker smsa mamma, smsa Ali, ringa mamma. Men alltså det går inte att ringa. Jag har ju inget internet där ute. Det går inte. Jag får inte tag i någon. Det går inte att ringa någon. Jag ser att mamma ringer mig utifrån från fönstret. Men jag kan inte. Jag får inte in samtalet. För det går inte att få kontakt med mig via den mobilen. Och så till slut. På något sätt så funkar det att ringa mig. Det är jättedåligt ljud och allting i det här. Alltså det brusar och allting. Men jag hör att mamma säger. Vi ses vid båtterminalen. Vi ses innan vi ska på båten. För där stannar din buss. Och jag bara absolut. Då gör vi det. Jag klarar det här som en mogen kvinna. Problemet var bara att bussen åkte en bit. Sen stannade den. Och sen skulle vi byta buss till en buss som skulle till båten. Och på den bussen som man skulle till båten med, ville de att man skulle visa sitt kort. Sitt hyttkort. Kortet som min mamma hade. Och jag fick panik. För att jag hade inget sånt kort. Och det var typ 20 minuter kvar till den där båten åkte. Och mamma sa att vi skulle träffas på båtterminalen. Min mobil hade 2%. Jag hann inte ens gå in på den innan den dog. Och jag trodde jag skulle dö. Eller i alla fall fastna i Italien. För det är inga pengar, ingen mobil, ingen laddare. Jag hade kameran och mig. Men sen i slutet så ser jag att mamma och pappa och Ali och Henke springer emot mig. Eller så här, de ställer sig i kön för de har tagit nästa buss på något mirakulöst sätt. Så hann de ta en buss som kom precis. Och vi hann in till så här 5 minuter innan båten skulle åka. Men alltså jag fick sån panik. Och ni såg ni, jag tror aldrig ni sett mig gråta så där. Men alltså, jag är fortfarande skakad. För jag trodde att jag skulle fastna i Italien. Att jag skulle dö i Italien. Nu ska jag vila lite och tänka bort det här. För att nu hann jag till båten, jag klarade mig. Men jag, alltså jag... Det här är bland det sjuka som hänt mig. Jag var så rädd. Nu ska vi gå och äta middag! Chilling by the food place. Yeah! Eating my efterrätt, yeah! Fy fan vad dålig, jag borde inte bli rappare i alla fall. Vad fint, Bea. Vad kul att du sköter dina vloggar på ett så professionellt sätt. Tack. Nu är jag tillbaka uppe på rummet. Och jag ska inte göra något mer idag. Jag ska bara vara här. In my room. Here. Wherever I want to chill. Maybe here. Oh my god, here. On the balcony. Ja, jag skryter. Det här var dagen. Imorgon ska det hända en superkul grej. Eller i alla fall en grej som jag astaggar på. Vi ska se en musikal som jag vill se så länge. Jag ska i alla fall sova nu. Klockan är inte jättemycket, men klockan är runt 11. Och jag tror att jag ska gå och lägga mig. För jag vill ha en riktigt god natt sen. Så vi ses imorgon och det kommer bli asbra tror jag. Hejdå! Okej, nu hoppar vi i sängen som ett avslut. 1, 2, 3. Jag slog in något i min... Ah, min nacke!